Bueno, la crítica. Pero nada. Du bist so schüchtern, dass du noch von der Space und der Schüchter verbrauchst. Und hier hab ich das. Oh! Ja, dann wohl, Leute. Sicke Packe. Ja, eben. Ja, das ist das, aber haben wir wieder. Hallo, Paula? Nein, nein, nein! Det var halva hoppet, ja. Aj! Upptur du. Oh, airdroppet, det kommer rakt emot oss. Jag tror att den skulle klippa en vecka ännu. Eller har du redan droppat där borta? Nej. Jo, kan ha gjort borta. Var fan är det innanför cirkel? Det var vi inte. Ah! Varför leker vi så mycket? Jag vet inte. Kommer motorcykeln och kör in oss? Ja, kolla nu. Oh, jag landade på den! Den där här. Fan, finns det någon utgång på den här norra sidan? Jag tror det. Var är slime stuck and fucked? Stuck and fuck? Hämtar du grejer först? Airdroppet landar på höger sida. Oh, jag är på övre byggnaden. Jag kommer till... Jo, det är borta kanske jag kommer ut, eller? Ja. Oh! Ja, vad i helvete! Det är ju inte som en sidovagn. Nej. Den vill inte jag sitta på. Okej. Okay. Den är ju skitstabil. Varför åkte inte du med då? För att det vänner sig kör. Jag kände lite också. Det hamnade upp i vattnet, så vi simmar ta den eller? Det kan vi fan göra. Inne. Inne. Oh, jävlar. Ja, men vi simmar därifrån, simmar vi i vattnet hela vägen sen. Okej. Okay. Alltså först... vinner vi det här gamet så är det fuckigt. Det var första gången jag tittade på kartan nu. Och... Vad är det? Geronimo! Jävlar, undrar om han dör här? Jag dör! Nej, oh, han tog in damage. Han blev fan med rädd. Kommer det båt här? Skjut honom från land. Skjut honom, skjut honom, skjut honom. Jag ska! Inte så på kanten än. Kan man skjuta under vattnet? Nej, kan man inte. Nej. Kuk. Får du honom eller? Ja, jag har prickat några, men... Jag vill hoppas skjuta han. De stack. Ja, ni får sitta och täcka mig där fortfarande. Åh, oh, det skjuts här. Ja, det var jag. Ja, ja, men sluta med det då. Du dödar mig nästan här. Tror inte ens... Fan, vilken bete ut! Det där hade ju jag skitit i! Nej, men jag är bara simmare. Varför kör de inte på dig med båten, jag undrar? Jag vet, de kanske inte såg mig. Jag blir nog rädda när du stod skött på dem, tror jag. Mm. Ja, men, alltså, när jag kom ner så såg det ut som att de typ var på dig. Det kommer en bil körandes hitåt, ja, ju. Ja, jajamän. Allt detta för en jävla VVS. VVS? Ja. Jag ska bara fan lägga rör. Jesus. Han verkar veta vi är du. Upp, upp. De kommer på kullen, de skulle flanka mig tydligen. De är båda. Ja men vi hörs sen då, för jag går i land här. Aj jävlar, de har grejer. Fyke kommer nu också. Ja, och de pojkarna hade grejer. Som gjorde båda. Och, scheisse. Aj, fucked up. Och båten är här också på mig, på mig. Ja, alltså... Jag kan inte stanna just nu. Jag springer bland berg och buskar. Men de är knockad. De tar här. Ja, de är utanför, va? Ja, ja. Jag har på lotet. Med båt. Jag har en snubbe väst ut också. Fuck, de skjuter här vid stranden.
Hoppar de ner i vattnet de andra eller? Jag tror det. Kommer lite mer. Ja, nej. Jag har haft en jävla simtur här. Fitta, jag sätter dem inte alltså. Vi får springa ju. Får älga på utav helvete. Fan. Kolla vad jag hittade! Du lockade igen. Han kom krypade där. Han med ett 8-gångerskåp till mig. Ljuddämpare till min AK. Och ett red dot. Massa meds. Där är en bil också. Ja, vi måste springa. Ja, jag väntar på er här nu. Jag ska bara dra på en kill. Jaha. Och du väntar där borta. Var du färre? Nej, jag kommer att dö. Varför det? Jag kommer att hinna in. Jo, där är det lugna puckar. Akta dig för containern där, för jag tror bilen stannade där. Du tror inte det var den som pushade dig alldeles nyligen då? Nej, nej. Det var en snubbe körde iväg med bilen och den andra stannade kvar. Han var jävligt sugen på åpen. Just det, det var den jäveln. Varför dödade du inte de snubbarna som var... Jag satte två utav dem. Ena dog ju. It's fucking coming, and I run as fast as I can, but it's not helping. Vad är du? Ja. Det måste ju vara någon sjunger som simmar. Vi har en bugge här till vänster, om vi ska ta den. Nej, jag ser det vita. Det går nog nästan snabbare för mig att springa. Jag tar buggen. Kommer nog in ungefär samtidigt. Jag ska tro att vänta på er. Ta och döda lite folk istället. Ja. Är det? Ja, kör på bara för jag vill inte åka med dig. Helt rätt. Vad fan, ni var inte ens i närheten av problem. Jag är fan i närheten av problem. Nej. Det gör jag. Pick mindre bara. Ah shit, vad nära den är. Det är instadöd nu för tiden. Jaha. Jag ser att du får ta upp bort den. Ja, men det var för att den inte var inne. Den var inte i närheten nästan. Bara slicka en. Hur lever vi? Jag förstår inte. Nej, jag sitter och skopar på mig. Vartå? Jag släpp, alltså väst. Jävla kuk. Där var han, ja. En är träffad, men han verkar ju fan. Och det är här vid mig också. Jag måste mödda. You do so. Ofta vi dör, kolla bak, man sitter redan och tittar. Ja, de pushar uppåt. Ja. Jag har den i husen här vid mig. Ja, jag försöker ge... En är knockad där uppe. Ja, jättebra tycker jag. Tack. Dräf dem. Jag går mot Venom. Mot Venom. Nu tänker jag vi springer här längs kyrkan på stan. En till okay, träffad. Ja, jag kommer. Jag är inne på sista magget. Ja. De åker på dig. De åker på dig. Oh, airdrop där också. Oh shit! Ja, det var du som öppnade den där. Ja. Jag kommer fortsätta längs kusten bara. Mm, vi får skynda oss för cirkeln kommer 13 sekunder. Oh, jävlar. Dags att springa igen. Ja. Jag funderar på in i stan alltså, lite cover åt alla håll. Så har vi vän om kompisar här som vandrar hit. Ja, jag har inte gjort ett enda ljud sen jag kom hit liksom. Inte jag heller.
de har följt oss när du kastar HI så på barnsläder. Ja, det då. Var faktiskt folk här bort innan. Det är typ två personer som var där borta där jag stod innan. Alltså, är jag innanför här? Nej, det är jag inte. Det hade varit perfekt. Här funderar jag på om man är innanför. För jag hade inte... Ja, här är jag innanför. Men då är jag fast och inte kan springa in. Mm-hmm. Nu rör vi oss. Ja! Oh! Snubbar rakt fram där. Du fick han inte. Nej, fick jag. Oh! Han vaggrar mig. Där uppe springer också folk. Har vi vid trädarna. Jag är inne i huset här. Eller på möddar. Där simmar den på högersida stranden. Den kommer upp nu. Ja, jag gjorde det. Nej, jag kan fan inte. Spara alltså, 240 eller 255 däremellan vid 3 har vi 2. Vi har en jävligt dålig cirkel också. Jo. Frågan är om inte vi ska köra mot vägen och gå runt. Fick du han vid stranden? Nej, nej. Han sprang mot bortåt. Han måste ha gått in i huset, eller? Nej, jag ser han springer. Ja, ah, alltså, nu sitter ni förmodligen uppe till det trädet rakt upp här. Två stycken bak det. Vad? Det är en bakom det bruna huset. Jag går på han nu, kom nu. Han har bil. Yep. Nej, det klickar. Nej, han är död. Nej, han är död. Bra. Topp nice. 3. Frågan är, vi ska ta bilen eller inte? Nej, ja, fan. Bil. Jag springer. Ja, jag tar bil och baitar lite. Jajamän, cirkeln kommer. Yep. Det här gör ont också. Du har en gubbe åt höger, Jojo. Nej, en ligger vid droppet. Han är död. Bra. Jag måste rusha rakt in i cirkeln. Två kvar. Kom igen! Vi har den på höger sida, Jojo. Låt mig leta... De måste... Ja, det var... Ja, det var en som var mot klipparna borta mot dit. Där har vi en. Två pers. Då sitter en nordist. Ja, vi har ju cirkeln här borta så. Han är tägad. Bra. Jag ser bakom han. Yep. Ja, där har vi det.